Tja! Tja! Matchday, woo! Men hur ser du fan bara? Jag är ett freak, eller? Jag tänkte att du kör fan bara på retake, alltså. Alltså! Kom här, han kommer wide där. Ja. Oj! Jag läste det ändå. Oj, det blir fan svin. Ja, det där är stelt. Ja, det där var stelt. Få kameran! Nej! Hörru, han fisspampar inte. You left him hanging. Ja, Nico, du fisspampar inte. Du kommer in på cam. Det här är ju vad stelt. Ja, Nico. Tack. Kaken bara av. Kaken kak. Ja. Bra in. Bra in, Simon. Coach of the year 2020. Åh, det där var fan illa, alltså. Åh, kom igen, för fan. Du är ju fucking död nu, alltså. Du är död. Och han har backat höger sida. Alltså, det går inte att spremla vapen. Noob down. I repeat. Noob down. Men alltså... Det är ju inte Sprout, va? Mm. Klockan 04.00 så är det live. Ja, samma för mig också. Det är fel. Det är fel. Ligga på nippen. Ska vi picka D2, eller? Ser det ändå rätt bra, 0%. När Hampus blev mördad igår. Det var som när vi jobbade med... Det kommer jag säga ja där. Man har hört att blev mördad. Hello, friends. Oh, there is. Vi får se det sitter du så. Ja, det kan se. Ja, det är det. Tre lag kvar då. Nip Giant City Place. Vad är det för sätt vi gör? Fan, kul att fiska alltså. Hej! Jo, det är jättekul. Let's go. Ja, det är mycket bumps och allting alltså. Ja, det är... Nice! Johan bara trollar. Bra killar. Bra killar. Skåna, sida på bakom sig. Hoppa igenom, man planta. Sista sig. Nice! Bra! Bra igen, alltså sjukare. Nice, Tim. You are main up här. Här var Björn. Nice! Nice, Tim. Hej! Sin fuck. Nice. Yeah. Hey, jag vaknade. Nice. Fan, vem var också bina? Tack så. Nice. Ja. Speedy. Man brukar väl hitta. Alltså, jävlar vad tilt de är. Scheisse, man! Fullfett versus 2. Ja, min tyst är Mats. En till bänk. Bänk, Tedris. Shit, det var inte en ekko.
Nej, jag tänkte att de hade ju vunnit så jävla många runder så... Det är lugnt. Det är helt tryst. Kak. Vi kör 10 minuter. Det är lugnt. Vi har startat den här förlusten till ni är klar. I alla fall, det här sög ju. Men vi, som du sa till, vi har gjort det förut. Och det viktigaste här, det är bara att vi, okay, vi är mitt i en turnering. Vi kan liksom inte ändra om allting. Det viktiga nu är att vi fortsätter... som på prack, vi gör ibland på prack, ibland är vi passiva, men alltså att vi verkligen bara kör, jag bryr mig, torskar vi och vi bara kör all in hela tiden och de bara smäller sönder oss hela tiden, då är det fucking fine då liksom. Jag tror det är bra det, men när man inte har hett alltså lag också, man kan se det, alltså man kan, för att det är inte så crisp som det borde vara. Nej. Om ni kan se det högt till varandra också, ni fattar det, okej, okay. Alltså jag har den inte just nu, which, alltså det happens ju, alltså. Mm. Vi har den inte just nu, ska vi ju let's make something happen. Alltså jag tycker det var jättebra när du sa det runt matchen, Hampus. Mm. Då var det du, Nico och Simon. Vi låg på en frappa. Ja, men för det är precis annat. Vi får inte bli elefanten i rummet. Att Nej. Det är så här, någon spelar jättedåligt så pratar man inte om det. Då är det bättre att bara driva om det. Mm. Bra där, Simon. Ja. Ja, vi har på Simon där. Det var tre stycken Simon där. Och vi fick fan torrrummet. Det är fan sjukt. Ja. Jag har sett tre.